Ja, vi ska ju det. Spännande med fotbollen. Det ska bli jättekul att se. Det är ju... Jag pratade med Anna från Tyskland häromdagen och sa att det var ordnung som vanligt där nere. Här är lite mer kreativ, härlig kaos i Almedalen. Vi ska titta på det här med lokalt producerad mat. Inger Olofsson, kul att ha dig här. Kul att vara på din ö. Tack. Normalt på Bäcks gård, där ni driver mjölkproduktion. Men du får tid tillbaka också. Ja. Och du har något... Jag har något alldeles hemligt här under filtarna. Som jag gjorde igår kväll. Oj, vad är detta? Det är så man gör Gotlands limpa. Så man slår det här på kvällen. Får man ta på den här? Ja, och då man får ta på den. Vad är det? Är det surdeg? Det är råg, oblandad rågsikt, varmt vatten, ett ticke och lite salt. Och det har du något tråg här som jag ska... Vi ska titta mer på det, för du ska... Jag ska visa sen hur vi gjorde igår kväll. Ja, jag står så här för att du visar lite hur man ska slå det sen med de här... Därför heter det slaglimpa. Slaglimpa, den ska daskas runt i det här... Både skålet och slaget. Hur länge har den här hängt med? Ja, det vet jag inte. Den har funnits på gården sen, ett tag. Ja, jättelänge. Och det ska vara uppställt så här på... Ja, precis så här gjorde vi. Gotlandsstolarna och allt. Mm. Och då blir det något sånt där. Då blir det sånt där till slut. Och det ska Tommy Myllymäki, Bocuse d'Or-tävlande superkocken som är här idag också, göra mackor av. Mm. Det ska väl, det måste han väl få det klara av. Ja, det hoppas jag. Det krävs ju liksom lite... Det blir jättebra. Och så ska vi dricka fin kaffe till. Dryckesexperten på Nyhetsmorgon, Jens Dolk, har fått ganska bra fyr på sin cowboy-eldstad där, va? Exakt. Ja. Jag tror det kan bli en riktigt mysig morgon. Och så mer med det här fantastiska tråget. Kul, Inger. Vi är strax tillbaka. Mer VM och mer brödbak. Den är inte så varm som den ser ut. Faktiskt. Men vi behöver hett vatten till våran slaglimpa. Inger, det här är lite fusk, så jag säger det, eller? Men ja, vi ville visa hur du gjorde igår. Ja, igår kväll, eller kvällen innan man ska baka, så gör man så här. Lämpligtvis tar man en stark man som gör det här. Ja. Och då hjälps man åt med att lägga i mjölet här, men nu låtsas vi att det här är mjöl. Och så häller vi på lite vatten. Ja, nu är det ingen deg här. Utan nu är det bara mjöl, och så slår vi på vatten. Rakt på här? Rakt på kan du slå. Mer? Ja, och lite till, tack. Vad gör du då? Och nu slår jag det här fram och tillbaka. Tills det nu blir en deg, fast... Låt säga att det inte var det, utan nu blandas kan... mjöl och vatten. Mm. Mer? Så du kan ha på lite mer vatten. Mm. Och det man slår... Det kräver lite muskler, ja, det var därför det är bra om man har en stark man som gör det här. Fast jag har alltid gjort det själv. Du har fått göra det där själv, för de andra är ju väl ute och mjölkar korna. Just precis. Och så sen slår man tillbaka. Du kan hälla på lite vatten till. Här någonstans? Där någonstans. Mm. Det blir bra, för då blir det lite varmt. Och det ska vara lite varmt för att det ska jäsa. Ja. Och vad har du mer här i då? Här har vi oblandad rågsikt. Ja. Vatten, varmt vatten upp till 82 grader kanske. Ja, det var nog 82-83. Lite... Lite surdeg sitter alltid kvar i tråget. Så du har inte surdegen i burk som de har i storstan, utan du har det på Gotland, i det gamla tråget? På Gotland var det alltid att man använde sig av trågen. Och då finns det en... Man skrapar det bara ur tråget och så finns det kvar så rackar. Ja. Moderna hygienregler... Nej, de passar inte så bra. Det bryr man sig inte om, utan det sitter kvar och då blir det. Det växer organiskt här, va? Ja. Det blir alldeles om det här har varit igår kväll. Då det här är igår kväll. Det här är igår kväll. Så skrapar man till det lite snyggt och så hyllar man på det. Ja. Så ligger det till morgon efter. Och nu är det morgon efter. Lugnt och fint så bara. Nu är det morgonen efter. Nu är det morgonen efter. Då ska man baka. Och då? Då ska man baka ut det. Nej. Nej, utan då lägger man i. Nu för tiden lägger man alltid i lite extra jäst. För att det ska bli. Okay. Så, lite vanlig jäst. Ja. Nu tillsätter man det som ska sirap. Det ska jäsa av, lite sirap. Och inte så lite heller. Nej, det skott ska det vara. Wow! Också lite mjöl, kanske också du kan hjälpa mig. Också. Ja. Och sen, när man bakar på riktigt så är det ju... Lite mjöl? Ja, tack. Är det ju väldigt... Du, kan det bli bra? Ja. Är det väldigt mycket mer deg i? Ja, det är klart. Du har hela tråget. Det här är liksom. Jättelite. Lite mer mjöl? Ja, det är bra.
Du är van. Ja, inte allt. Men. Nej. Tommy Myllymäki är ju det är en av våra skickligaste kockar. Han ska göra en special. Macka, vad ska du göra? Vi kommer ha det här Gotlandslimpan kommer ha lite rökt buckling på faktiskt och sen lite saltgurka och sen har jag faktiskt gjort lite kapris på ramslöksknopparna eller blommorna som har blivit som knoppar. Sen har jag lagt in dem med lite vinäger av ramslök också. Allt lokalt. Allt från Gotland. Lokal fest i Nyhetsmorgon. Lite senare. Vad fint det blir, Inger. Mm. Flott jobbat. Så håller jag på så här nu. Ja. Sen du ser lite stel ut, Anders. Men... Nej då, det går bra. Jag ska lämna tillbaka till Stockholm som vi ska prata fotboll för. Stor match ikväll. Ja, ska man göra riktigt fin kaffe då ska man ha kokande vatten och då ska det koka över öppen eld, tror jag i alla fall. Jens Dolk hämtar sitt finvatten till finkaffet. Jag vet inte om det smakar godare men det bidrar till känslan. Ja, vilken känsla. Ja. Tommy Myllymäki fortsätter med finmackorna på Gotland, Almedalen och Snödjön är här. För att du är koffeinist. Ja, inte bara jag älskar kaffe. Vi ska strax prata om humorrapporten med dig och det är därför du är här med finkaffe, Jens. Hur definierar vi det? Ja, men finkaffe är ju kaffe när man har lagt ner lite kärlek och energi på vad det är. Och det tycker jag är kul för att på krogen så är det vanligt att man går in och beställer en öl eller en kaffe. Men det är väldigt sällan man säger en mat. Och det hänger ihop med det. Men alltså, folk har ju personliga preferenser, vad gillar man? Man gillar olika. Mm. Och det där vill vi premiera så att under hela sommaren här när vi driver vår restaurang så får folk blanda sin egen kopp kaffe. Mm. Och då börjar man alltid med bönorna. Så mycket har jag ju fattat. Exakt. För olika... det, så... Ja, bönorna är väldigt viktiga. Mm. Bönorna är jätteviktiga för att olika bönor ger ju olika smak. Mm. Så i det här fallet så har vi brasiliansk kaffe som är ganska det är som en bra bas, rätt neutralt så att säga. Mesigt tycker jag. Mesigt. Ja, det är riktigt. Nej, men så kan man ha Guatemala som ger lite mer björnbär, chokladiga toner. Och sen så kommer det som jag tycker är extra intressant. Det är bland annat kolombiansk kaffe som har fruktighet och lite äppelsyrlighet. Och sen din favorit vet jag, Etiopien, som ger väldigt tydlig citrussyrlighet. Ja. Du är snött in på etiopiskt alltså. Ja, det är de bästa faktiskt. Det är därifrån ursprunget kommer. Det är ju, kaffet kommer ju därifrån. Okej, själva roten. Ja, och sen gör vi sen då? Nej, men sen finns det ju många olika sätt att göra kaffe idag. Mm. Men det man oftast glömmer bort, och det är ju så att bönan är viktig, men minst lika viktig också hur man gör kaffet. Och den bästa, alltså närmaste eller liksom enklaste vägen till en bra kopp, det är ju att ha färskmalet. Va? Så därför en kvarn, exakt. Och det har du gjort här nu. Ja, hur länge sedan var det du malde det här? Nej, men det var ju bara några minuter sedan, så den är helt okej för dig. För att ha malet kaffe stående, det är liksom helt fel. Det ska göras direkt då. Det ska göras direkt, ja. Okay. Men vi kan ju fylla på lite här. Så vad ska har vi... du för... Nej, här har vi en blandning. Sådär. Yeah. Här har vi en blandning utav de två kraftfullare sorterna, eller Brasilien och Guatemala. Mm. Medan här har jag blandat ihop de lite mer syrligare sorterna. Mm. Och sen här borta har jag min specialblandning. Mm. Och det är ganska fräckt för att vi, när man testar så här, om man bara använder sig av en sort Brasilien eller bara Colombia, då det blir okej, men inte alltid gott. Utan en del utav kaffet är just vitsen att blanda olika smaker. Det är som riktigt bra utekväll. Man lite... måste blanda, experimentera med lite olika. Ja. Ja, men lite sånt och lite sånt. Men efter sitt eget egna önskemål och smaksinne helt enkelt. Ja. Och sen? Nej, men sen är det bara att hälla på kaffe. Mm. Kaffevattnet. Så fort man är expert där, blir man ju rädd. Men det hade jag till och med fattat att man ska hälla på vatten. Ja. Det är inte så konstigt när man väl har malt, va? Vad anser du om mjölk i kaffet? Ja, men många påstår att det förstör. Att man spottar de här barnen i ansiktet som har plockat upp bönorna. Nej, men det tycker inte jag. Alltså, jag gillar personligen mjölk i kaffet. Däremot så är en sak som jag är irriterad över. Det är att många har ju fattat att det är viktigt med kaffe och att det är viktigt med bra kaffe. Företag satsar på dyra maskiner och fina kaffesorter och sånt där. Men trots det så hittar man den där lilla tetran med H-mjölk i slutet. Jag menar, då har man lagt ner massor med energi på att det ska bli bra och sen... paj på slutet. Ja, nu bitchsläppar du fyran här. Vi har ju den här fultetran. Yes. Nej, men så att, ska man göra någonting ordentligt så ska man göra det hela vägen för att kvaliteten ska finnas kvar där i slutet. Jag säger som Hans Alfredsson. Kan man få upp kaffe eller? Nej, inte riktigt ännu för den måste ju stå och dra lite grann va? Innan vi trycker ner den. Ja, men det förstår ni snobbar. Ja, exakt. Jens, vad trevligt. Och en liten uppmaning till er där hemma. Välj några goda bönor. Blanda själva. Mm. Och när man går på krogen så kan man säga inte bara en kopp kaffe utan en kopp jag gillar gärna lite syrligt kaffe eller en kopp jag gillar det kraftigt och chokladigt. Och då blir den här sommarvikarierande servitören helt skakig. Får man inte gå till dig. Strax om humorrapporten, Comedy Centrals rapport om vilken partiledare som är
roligast. Ja. Är politikerna roliga? Ja, omedvetet oftast. Omedvetet, inte som komikerna, proffsen alltså. Vi är snart tillbaka härifrån, nu ska vi trittskrapa i stället.